Då ska vi ge oss i lag med att använda den här procentens gyllene triangel. Och i förra avsnittet så gick vi ju igenom och kom fram till hur man kunde skyffla rundor i den här gyllene triangelregeln för att komma fram till hur man måste ställa upp det för att få reda på förändringen. Då är det delen genom det hela. Hur man måste ställa upp det för att få reda på delen. Då är det hela gånger förändringen. Och hur man måste ställa upp det för att man ska få reda på det hela. Då är det delen genom förändringen. Och känner du dig lite osäker så kan du alltid gå tillbaka. Och så kan du titta på det avsnittet en gång till. Här tänkte jag att vi skulle lösa några uppgifter. Där vi använder oss av den gyllene triangeln. Vi börjar med en uppgift som heter hur mycket är 12% av A 300 kronor, B 20 kronor, C 0,50 kronor. Ja. De här tre uppgifterna ska vi börja med att titta på. Det första vi måste göra är att när vi ser det här, hur mycket är 12% av? Då måste vi få reda på vad är det vi ska räkna med här. Vi vet förändringen. Det är 12%. Vi vet det hela som är 300. Vi ska räkna ut hur stor är delen. Det står här hur mycket är 12% av. Så är den här formeln vi ska använda oss av här. Alltså. Vi ska reda på delen. Och då ska vi ta det hela gånger förändringen. Så vi gör det. Här vet vi att det hela är 300 kronor. Och så ska vi ta det gånger förändringen som är 12%. Och 12% är ju 0,12. Då slår jag in det på räknaren. Det har jag gjort innan. Kommer fram till att det här är 36 kronor. Och så tänker jag, kan det här stämma? Jag vet ju att 10% är ungefär en tiondel av 300. Så 36 är ju ungefär, så att det stämmer. 36 kronor är 12% av 300. Den här formeln var rätt, det är den vi ska använda oss av. Då fortsätter vi. Hur mycket är 12% av 20 kronor? Vi vill ha reda på delen och då ska vi alltså ta det hela gånger förändringen. Det hela var 20 kronor och förändringen var 12%. Så vi skriver upp 20 gånger 0,12. Och vad får vi det till då? 2,4 kronor. Kan det stämma? Ungefär 10%. Ja, det stämmer. Lite mer än 10%. Här då? Ja, här är det exakt samma. Det vi ska reda på är ju delen. Det är hur mycket är delen om vi vet förändringen och vi vet det hela. Och det hela var ju 0,5 eller 0,50 gånger 0,12. Och slår man det här på räknaren så får man det till 0,06 kronor, alltså 6 öre. Då har vi använt oss av den här genom att räkna ut det här. Vi tittar på nästa. Hur många procent är 20 kronor av A 100 kronor, B 5000 kronor och C 2 kronor. Nu gäller det för oss att ta reda på vilken av de här tre formlerna ska vi använda. Vi ska veta två stycken. Vad vet vi? Jo, vi vet delen. Den är 20 kronor. Och vi vet det hela som vi ska jämföra med. Så det är alltså förändringen som vi ska reda på. Då är det den här förändringen ska vi reda på. Så vi ska alltså ställa upp räkningen delen genom det hela. Vi provar. Hur många procent är 20 kronor av 100? Delen är 20 kronor och det hela är 100. Så vi ska alltså ta 20 genom 100. Och då får vi 0,2.
Och det är ju lika med 20%. Och det var väl rätt så bra att börja med det här talet. 20 av 100 är 20%. För procent är ju hundradelar. Så det var ju rätt så enkelt. Så vi är på rätt spår. Det är den här vi ska jobba med. Då tittar vi. Hur många procent är 20 kronor av 5000? Ja, vi ska använda oss av samma del genom det hela. Det blir alltså 20 genom 5000. Och vad kan det bli då? Ja, det här har jag ju slått på räknaren sen innan. Och då blir det här 0,04. Och hur många procent är det? Ja, det är 0 heltal, 0 tiondelar, 0 hundradelar. Så 0,4% blir detta lika med då. Den sista. Här är det samma. Vi ska ha reda på förändringen. Det är den här uppe vi ska jobba med. Vi vet att delen är 20 och det hela är 2. Så det här blir alltså 20 dividerat med 2. Och det är ju lika med 10. Och hur mycket är det i procent? Jo, det är ju faktiskt 10. Och så får jag lägga till tiondelar och får lägga till hundradelar. Så det här är alltså 1000%. Har vi jobbat med 2 av de här. Och vi ska göra en uppgift till. Och den uppgiften heter hur många procent är följande krontal av 500. Och här har vi då A, 100 kronor, B, 25 kronor och C, 2000 kronor. Och då ska vi se vilken av de här tre är det nu vi behöver jobba med. Hur många procent är följande krontal av 500? Vi har det hela. Och vi får reda på delen. Då är det förändringen vi är ute efter där alltså. Hur många procent det är förändringen vi är ute efter. Det är den översta vi ska jobba med här uppe. Vi har delen. Det är 100. Och vi har det hela. Det är 500. Så de två har vi. Då är det den vi ska räkna med och räkna fram. Så vi ska ställa upp delen genom det hela. Då gör vi det. Hur många procent är följande krontal av 100? Delen är 100 av 500. Hur mycket är det? Jo, det är ju lika med en femtedel. Och slår vi det på räknaren så får vi det till 0,2. Och hur många procent är 0,2? Jo, det är 0 heltal, 2 tiondelar, 20 hundradelar. Så det är alltså 20%. Okej. Hur många procent är följande krontal av 500? Hur mycket är 25 som är delen genom 500? Det här, om man slår det på räknaren så får man det till 0,05. Hur många procent är det då? Jo, det är 0 ental, 0 tiondelar, 500 delar, alltså 5%. Och den sista. Här är delen 2000 kronor av, och det hela är 500. Slår jag där på räknaren, eller räknar i huvudet, så får jag det till 4 hela. Och 4 hela är lika med 400%. Så här har vi försökt att räkna med procentens gyllene triangel.